Hejsan allesammans och välkommen till online på Eldaria del 8. I det här avsnittet kommer jag berätta lite om vad Eldaria är för server och lite senare i videon även visa runt på Eldaria. Men, vad är Eldaria för server? Jo, Eldaria är en SMP-server. Jag har alltså drivit SMP-server i över åtta år och på dessa åtta åren har jag lärt mig en väldigt massa grejer. Jag har dessutom lärt mig vad jag vill att en SMP-server ska erbjuda. Eldaria, alltså den här som vi är på just nu, har jag byggt upp på den erfarenheten som jag har fått. Jag har också byggt upp den på det som jag tycker att en SMP-server ska erbjuda. Alltså, det som Eldaria har är alltså allt som jag tycker att en SMP behöver. Och vad är då det här? Jo, Eldaria är en SMP-server som bygger mycket på realism. Alltså en realism där spelare tillsammans hjälps åt för att bygga upp servern. Vi har poliser som ser till att det är säkert. Vi har ett, äh, ett sånt här season-plugin, alltså årstider, som ger oss de fyra årstiderna. Vinter, vår, sommar och höst. Vi har också en domstol, vi har stadsbyggare, vi har butiker, vi har ett säkert och tryggt nätverk. Och detta är för att jag har lärt mig så himla mycket under dessa åtta år. Jag har också en fantastisk moderator vid min sida som heter Alex och han ska inte minst ha en massa cred för att han har hjälpt mig med Eldaria. Alex har också varit med mig på mina servrar sedan 2016 så han är en stor del av Eldarias utveckling. Så, nu vet ni lite vad Eldaria är för server. Jag vill också nämna att Eldaria inte har någon åldersgräns. Och detta är på grund av att när jag var lite mindre, när jag var 10-12 år och spelade Minecraft, då fick inte jag komma in på någon SMP-server. Alltså det var knappt någon SMP-server alls som ville ha mig. Och jag vet hur ni känner där ute. det är många som kollar på den här och och känner att ah, jag, jag, jag vet inte för jag kan ansöka till Eldaria eller någon annan server, för, att, för att jag är kanske för ung. Men på Eldaria är det inte åldern som spelar roll, utan det är du som person. Vi skiter fullständigt i om du är 10 eller om du är 35. Är du en schysst person med hjärtat på rätt ställe, då är det på Eldaria du ska spela. Så enkelt är det. Och vi, som sagt, skiter fullständigt i åldrar här. Här är alla välkomna. Men man måste ju ansöka såklart, så klicka på länken i beskrivningen för att ansöka till Eldaria. Nu vet ni lite kort om vad Eldaria är för något. Nu ska vi börja med att ha en rundvandring. Ja. När man jognar Eldaria för allra, allra första gången, då kommer man hit. På det här crafting-tablet. Och kollar häråt. Här inne har vi regler, och där inne har vi information om vad Eldaria i princip är för server. Så i den här videon kommer jag att ha väldigt detaljerad rundvandring. Så att den här videon kommer bli rätt så lång. Så är det så att eh, ni liksom vet lite om lag. jag bara vill se det nya, eller har sett den före detta där rundvandringen och bara vill se som sagt det nya då, ni kan spola lite hur ni vill i videon. Men, nu ska vi visa vår, vårt regelhus. Här inne har vi alla regler på servern. Vi har, jag kan ju läsa upp dem helt enkelt, “Griefing Peldaria” är alltså helt och hållet förbjudet. Respektera alla Peldaria, oavsett kön eller ursprung, eller ålder, självklart också. Om du ska ha stora farmer liksom som kan skapa lagg så ska man inte bygga dem i staden utan en bit utanför då. X-ray eller liknande nodusmods, mods det vill säga fly, kill aura och sånt där, det är förbjudet. Man får inte heller anklaga andra spelare publikt. Till exempel att 'Åh, han snodde min diamant!' Och, och, om du inte vet det säkert, i och med att detta kan skapa liksom, grupperingar och sånt där, så att det är inte bra. Om man då ser att någon spelare bråkar, eller att de mobbas, då ska man kontakta oss direkt om man själv inte kan hantera situationen. All form av duping på dag är förbjudet. Vi har satt denna regeln på grund av att det inte ska bli några misstolkningar. Uh, är det så att man vill göra en T-Duper för att ha en träfarm, då måste man kontakta staffs först så att vi kan liksom godkänna. Uh, du man måste ha spelat en månad på dag för att få bjuda in folk. Vad bjuda in betyder, det är att man alltså får bjuda in sina vänner. Detta gör att de slipper ansöka och enbart behöver ha en intervju. Fråga 9, eller vad säger <laughs> Regel 9 då, man får bygga vart man vill i huvudstaden så länge det finns plats. Den här skylten kommer då komma till att ändras i framtiden då vi kommer införa ett plot 10 då, hjälp varandra att bidra till både tillit och trygghet. Regler gällande stadsbyggen hittar du på andra våningen, precis. Så det här är liksom lite overall, så här, sunt förnuft-regler. Sen så har vi då stadsregler. En stad måste alltså ligga minst 2000 block ifrån en närliggande stad. Och detta är bara för att, st att städerna ska kunna få plats och byggas ut utan att de möts, liksom. Sen, om du äger en stad så är det du som står för transportvägar. Du eller någon som liksom bygger vägar, helt enkelt, som jobbar som vägbyggare. Man får också ha sina egna stadsregler, men Eldarias regelverk som är där nere kommer fortfarande gälla. Yes, där har vi våra regler. Då är vi färdiga med det här huset. Nu har vi informationen. Här har vi alltså vad Eldaria försörjer. Det är typ det jag sa lite nu i början av videon. Här har vi historien. Vi kan ju ta och läsa den. Historien om Varför Det här är alltså historien varför jag skapade Eldaria som vi spelar på just nu. Uh, det var uh, nyår helt enkelt, och jag var ute och sköt raketer med familjen. Men när raketerna var slut så åkte vi iväg med bilen för att kolla på alla andra som sköt raketer. Nästa dag så var det den första i första 2021. Jag vaknade tidigt på morgonen efter nyår. Jag kunde knappt sova och jag såg att min kompis var online på discord. Vi snackade och började lira Minecraft på offentliga servrar, men efter ett tag så tröttnade vi och funderade på om det fanns någon SMP-server vi kunde lira på. Men alla SMP-servrarna vill lirade på när den där familjära känslan, den där tilliten. 30 spelare var online samtidigt och hälften av alla kände knappt varandra. Och vi gav nästan upp. Jag började tänka tillbaka på tiderna då jag drev min alldeles egna SMP-server där jag kunde få bestämma. Jag blev nästan gråtmild av alla fina minnen jag hade. Och jag bestämde mig för att köpa en Realm där jag, kunde, där jag och min kompis kunde spela helt oberoende av andra servrar. Jag byggde ett hus åt oss och en cool farm som jag placerade bakom en netherportal. Jag planterade träd och gjorde stiga mellan vårt hus och netherportalen. Jag började fundera på om jag inte skulle göra detta till en officiell server. Och det dröjde inte länge innan jag började bjuda in mer vänner och plötsligt var vi fyra whitelistade. Det som först bara var en lanvärld började mer och mer bli till ett nätverk. Vi började få mer hus i staden, mer hus som jag kunde göra stiga till. Jag byggde serverns första och sämsta XP-farm, Skelettfarmen. Jag gjorde en railroad till farmen och när den var färdig så hände det. Efter allt som hänt på servern och hur långt vi kommit på bara fyra spelare så bestämde jag mig att göra det. Jag spelade in den officiella ansökningsvideo till Alaria. Ansökningarna började trilla in och det dröjde inte länge innan det var över 100 ansökningar. Jag märkte vilken stor efterfrågan det var på smb servrar och jag började sakta men säkert bjuda in de första främlingarna på servern. Främlingar som idag är några av mina bästa vänner. Alltså jag blir nästan lite gråten illa att bara av att läsa boken. Men det där är alltså varför vi är på Eldaria som vi spelar på just nu. Här har vi lite om statsersättning, det är alltså, vi behöver inte läsa exakt, men det är typ om man som spelare liksom bygger någonting i staden, för staden, inte för egen vinning utan för alla andras vinning så att säga, då får man ersättning för detta. Här har vi en liten saunting table och sånt här. Så där var information. Fan, <laughs> informationen. Uh, det här är ett hus som jag byggde för att ha en grej som heter Månadens butik. Men efter ett tag så fattade vi att det inte skulle kunna fungera för att uh, det är rätt så mycket jobb att flytta in och ut butiker varje månad liksom. Så att just nu står det här tomt för vidare funderingar. Fortsätt lite längre fram så kommer vi till Björns träbutik. Som inte är färdig än. Så jag tänker vi skiter och att gå in där helt enkelt. Här har vi Luddes, eller ja, Theos hus. säger säger Laton helt enkelt. Och en liten öltunna eller om man kan kalla det. Whiskyfat kanske. Och där uppe bor Blunts. Eh, är en av våra första spelare faktiskt. Men går vi ner här till eh, den centrala delen av staden som vi brukar kalla för det lilla torget, så har vi lite hjärtat i staden. Det var här allt började. Här är det där huset vi pr jag pratade om i den här texten som jag sen gjorde ett stig till, till den här nederportalen. Bakom den här nederportalen är den där farmen jag snackade om. Nu eh, har någon glömt stricka av vattnet. Men det fungerar inte. Tekniska problemen, det löser vi inte nu. Här har vi alltså, här var det en för en gång i tiden. Och sånt där. Men jag tror den togs bort i och med att det skapade lite lagg och sådär. Det var oändligt med kycklingar där sen. Eh, går vi hitåt kommer vi till vårt första shoppingområde. Alltså inte det första, alltså det allra första vi byggde var shoppinggrottan. Men det här är alltså det första i videon. <laughs> vi visar alltså. Här har vi shoppinggrottan. Alltså det är en grotta med butiker i helt enkelt. Här inne får man köpa en butik, en stor butik kostar 20 diamanter tror jag och en sån här liten kostar 5 diamanter. Man får göra sin helt egna logga om man vill, men man får också ta befintliga loggar och kalla sin butik för Gott och blandat till exempel. Men här har vi Wings till exempel. En bu butik som säljer Lytra och, och drake. och gratis Shorus sure fruit. Och det här är den billigaste elytra alltså just nu, där man kan köpa... Alltså för endast 15 diamanter får man både vingar och ett draghuvud. Och det är nice. Eh, gott och blandat jag lite gott och blandat. <laughs> ja, helt enkelt Det är butiker. myko och potion-shop och Alex butik och Wille såklart. Och Eldaria, det är Balooz. Och så har vi... Clowny Bownies smart och träaffär och vi har Prismarine Shop. Vi har Lukas plastik och vi har, har piasas Träshop. Som gillar Figgens Mamma. För jag som följer Figgens Mamma vet att det där är Figgens Mamma. <laughs> och sånt där. Så att här får vem som helst köpa butiker och göra sin helt egna logga om man vill. Det är bara att skicka pdf-filen eller JPG eller om man nu väljer att spara det till mig så laddar jag upp det. Vi kan också visa, här har vi våran flygplats, vårt resecentrum. Här har vi Fiskefarmer. Men här har vi vårt resecentrum. Här har vi liksom, det här är som vårt set home Peldaria. Vi har ju inga sådana onödiga plugins, vi anser att de är onödiga för vi vill ha det så 'vanilla' som möjligt, fast med ändå realism, som jag nämnde tidigare i videon. Men till exempel, om Björn är borta på äventyr, 10 000 blocks härifrån och vill hit, så är det bara för oss att dra den här så teleporteras han hit, för att hans endpearl stutsa sen då på den här pistonen. Det är så det fungerar. En sån här pl plats kostar 15 diamanter i nuläget. Nu och sådär. Och här har vi våran railroad, våran tågräls som i, ser ut så här just nu. Därav där stannar vi resecentrum, den stannar vid banken och sen kan man åter, alltså, eller åka ända bort till museet. Och eh, jag tänker att vi, vi tar inte den här nu för då kommer vi missa en stor del av staden. Jag vill också säga förlåt för att jag kommer missa hus och sånt där, så bli inte ledsna eller så. Här har vi mitt hus, alltså det första huset som någonsin byggdes på Eldaria. Det är lite omgjort, det är utbytt trä, men formen på huset är helt som det var original. Här uppe är mina sängar, ketchup och senap. Eh, och eh, här har vi mitt skrivbord, där man kan sätta sig och sådär. Eh, och så har vi mitt kistrum här, det är lite stökigt. Eh, sånt här. här hade vi statskassan förr i tiden, och eh, mina axylotles. Och min källare där jag en gång i tiden tänkte ha en ullfarm Men det blev ju extremt laggigt Med så här många får. Det är ju 16 hål här Det är alltså 16 färger i eh, Och sådär. Så där har vi helt enkelt mitt hus va. Eh, det kommer vi också få se mycket mer av i kommande onlineavsnitt. Eh, nu är vi klara med den här delen. Jag tänker att vi betar av... Det är lite svårt vilken orden vi ska ta, staden. Men vi tar, här har vi Kalles hus. Jävlar vad gran! Det är någon som har gått loss på granar alltså. En till. Jag tycker vi tar bort den. Här bor Kalle. Jag tänker också att i alla hus, vi kommer inte hit in i alla hus, Kalles hus är inte inrett, så därför, jag tänker vi, vi kollar inte in alla hus. Det kommer ta oändligt med tid. Här har vi Snobby Minds hus. Snobby Mind är den första spelaren på servern. Eller ja, jag tror jag och under två millisekunder. Där är alltså kompisen jag startade Eldaria med. Fantastiskt kul. Här inne bor en spelare som jag har tappat namnet på. Det kan vara han som heter Ted. Alltså, roligt nog, jag har bjudit in en som heter Ted på servern. Uh, här har vi den kinesiska parken. Eller asiatisk, Alltså, ja, alltså det, ni ser ju detaljerna. Där bor en spelare som vi inte riktigt minns namnet på. Det är svårt att hålla reda på allting. <laughs> här har vi en litet spa med nudelkoppar. Och vi har... En ramen... Vet det, matvagn. Det här är alltså Björn, våran byggmästare. Byggmästare är man när man styr, man är chef över alla stadsbyggarna. Helt enkelt. Här har vi polisstationen som jag hör och öppna och byggt. Det gjorde jag en video som ni kan se i kanalen. Det är något online-avsnitt helt enkelt. Och inrett är det av Björn, våran byggmästare. Eh, här inne kan man till exempel se att Piazza är väldigt efterlyst. kan också öppna och stänga celler. Här är man i häktet medan man väntar på sin dom och sånt där. Här blir man förhörd. Här sitter man och snackar. Spelar in podcast. <laughs> Nej, här blir man fotad. Här uppe finns det biljard och lite möte, eller vad jag, lite kontorsdel. Det tänker polisstationen. Fortsätter vi hitåt så kommer vi till vi, kallar, vi brukar kalla det för Stinas område. Ut, eftersom att det här är Stina som har byggt... Uh, ni ser vilka hus det är Stina har byggt. Man lär sig se hennes stil rätt så snabbt. Det här är alltså Stinas hus. Det här är Ballos första hus på servern. En legendarisk spelare skulle jag vilja påstå. Han har gjort mycket också för Eldaria. Inte så mycket rent tekniskt som Alex, vår moderator. Men Baloo har tillfört mycket kärlek på servern. Han har gjort en stor stad, som heter Papagoya-staden som vi kommer till senare i videon, och han är riktigt schysst omtycktspelare. Så att cred till Baloo, en legendarisk jävel. <laughs> här bor Stina, det är hennes main helt enkelt. Här är, jag vet inte, det är där hon bor tror jag. Och hon har också byggt massa såna här coola torn, alltså. Jag diggar alltså riktigt mycket Stinas stil. Uh, uh, där har vi Langa alltså Gavvas hus. Uh, en, uh, ja traditionellt hus, man kan man säga. Det är så jag också byggde förr i tiden. Här har vi... Det kommer sen. Här har vi också Stina. Vi är ju alltså i Stinas område här. Det är hennes stall med sina hästar. Fortsätter vi lite längre hitåt så kommer vi till Fårön. Det är alltså där man kan få klippa får om man vill och det är sånt där, där nere. Här har vi Alex och Villes sommarstuga. Jag vet inte vad de kallar det så. Men eh, jag tror det är det. Av deras brevlådor. Jag tycker vi lägger in två diamanter till dem var här. Som... Liksom, det, det blir snällt såhär. Trixies är så här för övrigt vår moderator. Återigen lite stina byggnader här, Stinas område. Ett övergivet hus. Eh, Stinas värdekvarnar Om vi går upp hit. Här bor Mr. Dalk Där bor vår näst första spelare, Turbosnusen Han har inte varit inne på, på väldigt länge, men eh, hans hus står ändå kvar. Helt enkelt. Och återigen äh, Stinas fiskefarm och sådär. Men fortsätter vi hit bort. Här har vi Mollys och Nellys äh, äh, växthus. Vi har en farm här. Eller vad säger farm Jag heter inte, det heter mine heter det. <laughs> en äh, allmän mine helt enkelt, där man kan få mina. i. Här har vi vårt andra hoppingområde. Det här är shoppingtunneln, det här är vårt allra första shoppingställe. Just nu är det lite inaktivt för att de flesta har flyttat eh, mer centralt till shoppingtunneln, eller grottan. Men här har vi också butiker där man kan få göra loggar och hela fadrullen. Eh, här har vi Alex och Willes butik. Eh, och vi har en lytra, här kostar, ni ser, 32 dias, men där borta, 15. Alex är lite Lite ironiskt sur på den spelaren som håller på och sänker priset på Elitran. Jag såg kriget de hade när han gjorde butiken. Men det är inget illa menat mellan de två utan de hade så här ironiskt krig, var. lite så här. Så det kan bli mellan butiker. Här har vi gått och blandat återigen. Alltså massa butiker. Min butik är här, Klippta skuret. Jag är ju trots allt ett får så att min ull går att köpa där inne. Om vi flyger ut så kommer vi upp hit. Vi kan gå igenom den här fina tunneln som byggdes av Lukas PVP en gång i tiden. Här har vi Lukas PVPs eh, kan man skyskrapa, eller torn. En liten skyskrapa. Eh, Lukas PVP är eh, rätt så inaktiv, så att det här huset har fått tas över av spelaren Piazza. Som är också en, eh, man kan nästan kalla honom för legend på Eldaria. Det är många som vet vem han är och sådär. Så han bor där. Eh, här har vi Panda och Gotille, helt enkelt en restaurang på Eldoria där man kan gå in och köpa mat. Jättetrevligt. Här har vi en arena som Andreas, 45 till Gregg, nu heter han inte det längre, men som Extepolka Marablund och han har byggt. Det är en PVP-arena, bara helt random så här. ja, där man kan PVPa mot varandra. Här inne är alltså PVP tillåtet. Hör och häpna. Piasas farm, ett övergivet hus, eller övergivet övergivet, men det är inte så aktivt. Men vi tar så har den i ordning. Vi går upp här. Och så kollar vi här. Här har vi ett pepparkakshus från julafton som inte är rivet än. Det kommer snart börja ruttna tror jag, mögla den här pepparkaksdegen här. men Än så länge luktar det rätt gott. Det luktar så här kanel och grejer. Om pepparkakan. Det, det, det lät ju fel. Det kanske det inte gör, men. Den här luktar kanel. <laughs> Okej. Okay. Här bor Loke. Uh, här är är sommarstuga som Piazzo också tagit över. Piazzo är så här. han tar över allt som inte finns, eller som är så här inaktivt. Här bor Nelly. Uh, och uh, här har vi ett mötesbord, uh, helt random, ute på gatan. <laughs> här har vi våran uh, domstol helt enkelt. Själva domstolen är här uppe på taket, vi kommer dit sen. Men här inne har vi lite lokaler där man kan uh, vi har domarens kontor. Ja, kontorsdelar helt enkelt. Och så går det till andra delen av stan där. Men flyger vi upp och kollar... Oh shit, jag är så duktig på det här med Elytra. Här har vi själva domstolen, så som man är van att Här sitter man som målsägande och sen tilltalad och så är det vittnen och grejer. Ja, som är en domstol helt enkelt. Går vi vidare här ut så kan vi, vi, vi tar mitt, min, mitt företag här. VGS vilken jävla smäll. Där är jag nu och jag dricker kaffe. Uh, ja, vilken jävla smäll. Vi har helt enkelt det här, alltså, RIV! RIV och grejer. Alltså jag, jag hjälper folk att riva grejer. Så är det någon som vill riva ett berg eller ett övergivet hus eller någonting så är det VGS som man ska kontakta. Här har vi en liten hydda som är byggd av Marilyn Här har vi Excalibur! Och sen så har vi <laughs> kyrkan här borta. Här kan man bli begravd, man kan bli döpt och man kan bli <går> allt möjligt. Dömd till döden säga, men det blir man inte i kyrkan. Uh, men om vi går upp hit, här har vi Woman Cave, Mollys Woman Cave till och med. Molly har tagit över denna. Uh, så här har vi enegalt Woman Cave, istället för Man Cave så är det Woman Cave. Här ska det i framtiden byggas någonting, vi får se ifall det blir en, en ett torg, eller om det blir något hus eller ett hotell eller vad, vad som blir där. Det. det får framtiden utvisa. Eller utvisa. <laughs> Bra Ted. Här har vi begravningsbyrån. Eller säga begravningsplatsen. Vad fan heter det? Vad heter det? Jag har tappat helt... Trädgården. <laughs> Nej, vad heter det? begrav Vad fan heter det? Vad heter det där man begravs? Kyrkogården heter det. <laughs> alltså, vad fan heter det? <laughs> ja... Men det är en kyrkogård. Där borta har vi ett zoom, zoo. Heter det inte zoom. Ett zoo, helt enkelt. Där man kan besöka lite djur. Här har vi ett random torn som inte fyller någon funktion mer än att det ser coolt ut. Går man här så kommer vi ner till banken. Här har vi Eldarias bank och skatteverk. Eh, banken är lite under utveckling fortfarande. Den finns. Vi har statskassan högt uppe på vinden. Och eh, om vi börjar med banken. Det är fortfarande ej i bruk ännu på Skatteverket. Här har man förhandlingsrum. Det är här jag sitter och förhandlar löner med till exempel stadsbyggarna. Och, och stadsbyggarchefen, byggmästaren Björn i sin tur, förhandlar med stadsbyggarna och sådär. Här uppe kommer vi upp till en liten sån här personalrum. Men här får alla komma. Här har vi networth. Hur många diamanter man har. Det får man skriva in i den här boken. och bara ta boken och så skriver man in här en ny sån här krumeluring, hur många diamanter man har. Fortsätter man upp här så kommer vi till ett förbjudet område där bara ja, jag och typ Björn får vara. Självklart och Alex och sådär också men här har vi statskassan. Vi eh, har inte så många diamanter just nu i och med att jag har betalat en fet lön till Björn. <laughs> vi har mycket järn dock, men det har typ alla. Det är statskassan. Här har vi eh, ja kontoret enkelt. Det är väl mitt kontor antar jag, i och med att jag är stadsägare. Men det är banken helt enkelt. Skatteverket ska vara lite så här. man kan komma med tips och tricks eller så här. Anmäla grejer eller så Här, här har vi eh, Eldaras tekniska förvaltning. Vi kan även se loggarna här ute på väggen. Eldaras tekniska förvaltning. Här inne får man inte komma längre än hit. Eh, för här är det en stadsbyggarnas helt egna förråd va. Så ifall stadsbyggarna ska bygga någonting så går de in hit, tar de material de behöver, tar en av deras egna chalkers som heter ETF, och är nummerordning och sådär. Så tar de dem och går och gör sitt ärende helt enkelt. Så har de också en smältningsungna här borta och massa coola prylar. Ja, det är coolt det här. Men här får som sagt inte någon annan vara. Det är på grund av säkerheten så att ingen snor någonting eller sådär. Så att eh... Så att alla som inte är stadsbyggare vet om det, gå inte in där. Då kommer Björn att döda er. Det har faktiskt hänt. Uh, nu ska vi se. Här har vi uh, Eko och kung Ebbes coola skyskrapa. Eller ton eller vad kan man kalla det? Uh, sen så kommer vi in här, så uh, ska det också bli ett hus framtiden, tror jag. Sådär. Uh, och här har vi ett coolt hus. Och här håller det på att byggas. Under renovering, och den också under renovering kanske. Och sådär. Uh, och uh, vi tar det här sen. Här uppe har vi en ny grej. Här, här är en ny stadsdel också, så att det är inte så mycket... Ja, när ser ni vår sommarplugin som så sparar såna här. Det är sommar alltså, vårt season-plugin. Här har vi... Uh, kan kommer vi se så jag finner ordet. Ifall det är eller vad heter det? En bar? Hotell? Ni förstår vad jag menar. Det är en bar och restaurang här nere. Här är baren. Här är restaurangen. Här uppe... Har vi biljard, vi har lite hänga, spela kort kanske. Vi har en fet flygel här. Vi har ytterligare en bar av lite mindre slag. Och sen ett större matbord. Kommer vi upp här så kommer vi till lite rum. Här har vi ett litet rum. Också ett litet rum. Också ett litet rum. En svit mina vänner! Här kan man vara om man vill ha det fint. Återigen så är det våran underbara stadsbyggare Björn, som också är en legend på Lodalia, som har byggt inte bara huset, utan inredningen. Det är underbart. Jag är stolt över dig Björn. <går> och fortsätter vi. Här ska det byggas vägar och sådär. Här kommer vi till också en grej som Björn har byggt. I alla fall parken. Det här är alltså en exotisk park som kommer leda i framtiden till en modernare stadsdel. Som har märkt så är hela liksom, huvudstaden mer eller mindre medivel. Men här kommer det bli mer modernt, som ni ser. Här har vi eventhallen, a.k.a. Museumet på Eldaria. Så att här kan vi bland annat se vårt spanton. För er som har följt den här serien eller spelat på Eldaria under en längre tid så är det här alltså så här span såg ut förut. Det var en öppning här, och så såg det ut så här om vi kollar ner här. Så spanar man här. Då var det också biken som gick upp. Och så gick man helt enkelt ut där. Där fanns det gratis sak för alla spelare. Nere här så kommer man till dra äh, vad heter, drakägget och så här. Det drakägget är här nu. Här är drakägget. Och det här... Befrukt, för, äh, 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 här borta har vi vårt... Äh, där <laughs> eh, har vi historien om hela servern. Adam de när Elaria, det senaste. Och det första är alltså att Nadet och Snobby startar Elaria. Här är alltså allt man himmel och jord. Eh, här uppe har vi vår scen där det sker event, val och allt möjligt sker här. Eh, ja, helt enkelt. Det är en scen, va. Och, eh, flyger vi ner, Då ska vi se. Vi har snart visat det mesta i huvudstaden. Vi har ju lite så här hus som ligger lite så här. det här är en som heter Abbe tror jag. Som driv. Jag kommer också som sagt bara visa i städerna. Inte utanför städerna, okej? Okay? Så att i denna videon blir det Papagoja staden och Huvudstaden. Det här är alltså Huvudstaden, och här är vi färdiga nu. Helt enkelt. Där är också Björns båt. Uh, och den här railroaden går alltså bara till banken och sen bort till museet. Uh, Går vi då in i Neder här, jag har säkert missat någonting nu, jag ber om ursäkt för det. Eh, men vi fortsätter till Papagoya staden. Det här är Neder-hubben. Eh, och eh, den byggde jag, inte hubben i en video, men jag har byggt det här i en video. Döda inte mig nu när jag är så låg, snälla. Tack. Eh, men vad fan, är det till! Vänta, nu blir det lite action här, vänta. Jag måste äta, jag är ju låg. Men det här byggde jag i en video det här, jag är faktiskt inte nöjd. Fortfarande lite tomt här och där. Ni ser ju, det behövs, det behövs re renoveras här inne. Men det fyller sin funktion. Här borta, jo, vi ska visa Ville och Alex med. Eller Ville och Ballex. Jag tror det är för att och Björn har sitt eh, arbetsområde här, så kan de det till Ballex för att det är både Alex och Baloo. Går man in, där ska vi till Baloo och Björns arbetsområde. Jag tänker att jag inte visar det i det här avsnittet i och med att vi är bara ute efter bebodda områden, om man kallar det. Men här inne bor Alex och Wille helt enkelt och de är rätt så gamla spelare på Eldaria och framförallt Alex är en väldigt gammal... Alltså, serverspelare för mina servrar överlag. Han har spelat som 2016 för mina servrar. Och vi är väldigt bra vänner skulle jag vilja påstå. Här bor de, och det här är väldigt mysigt. De låter inte, absolut inte, vem som helst bygga här. Helst vill de bo här helt ensamma, men jag var tvungen att bygga ett hus här för att jag ville det. Jag sa, jag äger denna servern, ni blir bannade ifall ni inte får bygga ett hus här. <laughs> Nej, så var det. Nästan. Så här bor jag, inte. Men det är ett hus jag har här. Här, här har alltså Alex och Ville sin järnfarm. De har ett fett hus här med massa cool inredning de har. Fiskfarmer, de har fårfarmer, de har vanliga farmer, de har, alltså, de har allt möjligt här. Kistrum... Ja, eh, oh, lite annat. Eh, men... Alltså jag ville dra den här spaken. Nej, jag, nej, jag gör inte det. Alex sa att jag inte får det. Så jag är rädd att han kommer typ döda mig eller något. Här har vi också en tågstation som i framtiden kommer gå från huvudstaden till hit, helt enkelt. Där vi var innan. Uh, jag tänker att jag vi inte visar så mycket här, utan ni har sett lite grann, här bor Alex och Wille helt enkelt. Vi fortsätter in i Neder och ska gå till Papagoja staden. Vi flyger. Jag tänker vi tar flyger dit, det finns en väg. Som framförallt jag brukar ta. Jag har mer raketer på mig, det var skönt. Uh, man kan också ta den traditionella vägen, men ser den lite jobbig. Uh, det finns också en annan väg. Men har man elytra så gillar jag att använda den liksom. Här har vi entrén till Papigoya staden. Det här är alltså personen pratar pratade om innan, Baloos stad. Som han driver. Jag vet inte ifall han... Det var något snack om att han inte drev den huvudsakligen längre, utan att han... Eh, vad heter det? Det är någon som har tagit över den, typ-ish. Jag vet inte vad det var, men han är ju med och har skapat den i alla fall, Baloo. Han kanske bara driver den. Baloo, om du kollar på videon, kommentera gärna lite om hur det ligger till. Vem äger Papegojastaden och hur ser det ut? Men jag kommer utgå från att det är Baloo som äger den så att det inte blir några komplikationer. Här är mitt hus och jag är väldigt nöjd över det här huset i och med att det är ett hus som jag har byggt faktiskt från grunden själv. Eh, och, eh, jag har haft lite problem med symmetri så jag har fått tvungna att göra så här på ett sätt. Här, eh, här bor jag och jag har också inrett huset. Eh, helt egen inredning så här. Jag ville verkligen lägga ner tid på ett hus för en gångs skull. Här har vi mitt kistrum, jag har bara saker i den här kistan. Inte någon annan kista. I <laughs> alla fall, vi går ut. Det är inte så mycket här inne. En ringklocka som i framtiden kommer att vara Eldarias nationalsång. Och hur den låter, det får ni märka, det får ni se om ni joinar Eldaria. Ansök i beskrivningen. <laughs> uh, och ja, här har de... Det här tror jag ska bli en form av shoppingcenter i framtiden. Hello. Uh, här uppe bor Baloo. Han bor utan tak. Han har haft flera olika hus här, men han blir inte ri riktigt nöjd. Eh, sen, jag, jag klipper lite gräs lite, Baloo, som inte Så inte sticker sig på de här vassa buskarna. Här har han sin källare och sin statskassa. Den är lite mer eh, öppen än vad eh, den här huvudstaden. Här har vi hans pris som han vann. Årets spelare. Varje gång en dag fyller år så lottar vi ut eh, ranken. Alltså att man blir Årets spelare helt enkelt. 2021 blev Ballo Årets spelare. Och det är alltså framröstat av våra spelare. Det är alltså ingenting som jag eller någon sån här annan bestämmer utan det är alla tillsammans som röstar fram årets spelare och årets nykomling. Uh, här har vi Gibbe-boys område. Uh, här har vi... Här har de på och totalt så här. Det är våra... Vad heter de nu igen? Det är... Vad fan heter det gänget? Ja, de sände live här dagen. Här har vi en. alp Korten heter han ju. Uh, det är han tillsammans... Alpkotten driver Banana Transport. Det är alltså, man kan beställa grejer. Och så har han hemkörning, eller i alla fall till Instabox. Här har vi Instabox till exempel. Här bygger de ett hus, eller någon bygger ett hus. Här har vi stadshuset för Papegojastaden. Och uh, här händer det inte så mycket, men här nere så har vi liksom mötesrummet för Papegojastaden i princip. Om vi går ner här och kollar. Här är min stol. Här nere laggar det något enormt av någon anledning. Jag vet inte varför, vad de håller på med här nere. Herregud. <laughs> ja. Men här har vi så här, där var de ute. Här har vi... Det är kanske är de här som laggar, men här inne laggar det ingenting. Men här har vi alla som bor eller har någonting att göra med Papegojastaden. Jag vet inte, jag tror inte det är någonting med bor. Jag vet inte! P Baloo, kommenterar V vad är det som står till? Vad är det här för människor? <laughs> jag vill inte om ledningen, och vilka? Hur blir man med i ledningen? Vet jag inte. Men Baloo kommer förhoppningsvis kommentera det i kommentarerna, vi får se. Om vi fortsätter upp så ska vi visa den andra delen av staden. nu kommer jag hoppa över några hus här, men vi kan flyga över dem. Här bor en ny spelare, vi kan se... Minns jag namnet? Jag vet ju exakt vem du är. Det är bara det att namn... Jag är inte så insatt i staden. Här bor Da Vinci, tror jag. Det är en spelare som ÄLSKAR Fortnite! Eh, där har vi en... <laughs> jag vet inte vad. Eh, Torn. Där uppe bor en domare xd samma tillsammans med Marabluns. Här är Clown Bownies hus. Här har vi ett rätt så intressant hus. Ni har kanske sett videon Veckans Fuffémästare på Laria. Och det ansöker man om att bli med här. Fredagstornamenten. Det har inte blivit av så mycket fredagstornaments äh, nu. I och med att det inte är så många som har tid och lust att pupia i och med att det är så mycket i skola och allt möjligt. Eh, så att, eh, det är lite paus i det här, tror jag. Eh, går man ut här så kommer man ner till centrum av hela Papegojastaden. då har vi den hela papegojan med netherite-blockshuvud som eh, Det var mitt Facebook som plingade så ni vet inte är. Men där har vi ena högat det är ett netherite block. Går man ner här så kommer man liksom till torget och här har vi helt enkelt butiker. Ja. Och Fortsätter man upp här så har vi, det är mitt Facebook som låter fortfarande, så har vi Vad heter han? Marabluns hus som staten i bygg... staden har byggt. Här bor bambu. Också en legend på Lara skulle jag vilja påstå. Många är legender, alla legender på Lara såklart, men just av de som folk känner till Vissa spelare är ju lite underground, snackar inte lika mycket som alla andra. Vissa spelare bygger städer, vissa byggare, Vissa spelare bygger hem och lever livet liksom. Så alla är ju legender på sina sätt. Va? Här bor Axelot, Swe Axelot. Här har vi deras shoppingområde, deras andra shoppingområde då, som är torget. Vi har här borta... Ah! Här har vi högkvarteret av Hempire. Riktigt nice, kanske inte färdigt riktigt. Så har vi ett stall eller någonting. Här har vi en stor jävla... Det ser ut som en mobfar men han bor faktiskt där uppe. Vad heter han? Mythical Mashi, tror jag. Om jag inte minns helt fel. Här uppe bor också Ville och Alex. De är ju väldigt nära vänner, de går i samma skola, eller har gått i samma skola. Jag är inte riktigt säker på sånt där. Men de är i alla fall vänner och bygger det här huset. De bygger hus i Vända stad såklart. Det var mitt Facebook som lät igen. Uh, där bor någon. Och... Uh, vi börjar nog fan snart bli med den här videon. Här har vi en massa kor. Men... Det här är alltså en video där jag bara ville visa runt. Väldigt så här, det, det är inte så illa detaljerat, men... Vi har nog visat det mesta på Eldaria faktiskt. Rätt så kort tror jag de blev. Runt en halvtimme kanske, jag vet faktiskt inte, jag bara gissar på det. det kanske över längre, eller kortare. Tack till alla som har kollat! Tycker du att det här verkar är en intressant server? Ansök i kommentar... Eller vad säger du? Inte i kommentarerna, nej nej nej. I ansökningslänken i beskrivningen! Så ses vi på Eldaria! Och glöm inte att ha kul! Hejdå!